Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Håkan Karlsson, travbanechef, veckor kvar här till Unionstravet. Vad tänker du? Ja, nej, men vi är inne i en intensiv period, planering, saker som ska fixas. Och i min sportchefssyssla så är det klart att jag håller på att bjuda in. Vi har ju flera kamper där vi ska mäta våra krafter med våra norska vänner. Och det är ju allt från de minsta, ponnykampen, där är det sex svenska ekipage, sex norska. Sen har vi lärlingarna, morgondagens stjärnor, som kuskar. Där är det också sex svenskar som ska möta sex norska. Och så har vi det stora då, såklart, unionskampen för kallblod. Där det är 300 000 i första pris, och där ska vi ju ha det absolut bästa från båda länderna. Lite speciellt på kallblodssidan är väl norskarna lite i framkant om man jämför med svenskarna, och så varmblodna där det är fördel Sverige. Ja, men lite så är det. Det är lite kulturellt betingat det där, men Norge har en mycket större bredd än vad vi har på sin elit. Där står de lite i kö och pockar på och gör reklam för sin häst. Svenskarna är ju... Vi har inte alls samma bredd, och så har vi ju tyvärr egentligen vår största då på skadelistan, Månprinsen. Hur går det till det här? Jag vet, du har ju satt upp startfält i Åbys pris och riktigt, riktigt stora lopp här. Hur startar du när du tänker vilka du ska med? Det handlar ju om att titta på mycket lopp och prata med travtränare utan att lova något. En får lära in vissa repliker så att man håller alla dörrar öppna. För det här är ju jättesvårt, för man vill ju inte att någon ska uppfatta att det här var en formell inbjudan. Utan det blir lite om utifall att du skulle få en inbjudan, är du intresserad. Lite åt det hållet får man börja. Och sen vill man se formbesked på hästarna, och så vill man skapa det bästa laget. Du behöver ju ha en mix av hästar. Det kan finnas hästar som kanske inte är... har med slutsegern att göra, men de kanske är väldigt startsnabba till exempel. Så du vill ha lite olika kryddor i ett startfält. Så den mixen försöker jag få ihop. Är det från norska sidan här då som du absolut hoppas på? Ja, vi vet ju egentligen, om inte det händer något, det är ju så, det är ju några veckor kvar och hästar kan bli sjuka och skadade under tiden. Annars så har vi egentligen de bästa norskarna är intresserade, och det är ju Odd Herakles. Han har ju varit bäst i Norden här nu senaste månaderna. Ulsrud Tia, ett sto som är fantastiskt, som har tjänat nästan 8 miljoner. Och så har vi en på väg uppåt, minst en som är på väg uppåt, som heter Rolig Eld. Han är ung i kallblodssammanhang, men han blir bättre och bättre för varje start nästan. Så norskarna kommer att vara taggade, och de kommer att vara favoriter om vi nu kallar det för landskamp. Det är de på kallblodssidan. Men Månprinsen borta här då, så vad kommer svenskarna med? Ja, här får vi ju tyvärr så som Månprinsen, han får komma tillbaka 2020. Sen är det så att Pydin, som är ett starkt kort, han står också på skadelistan. Något invärtes som man vill kolla upp. Så där har jag egentligen inte klart än, utan här vill vi se. Men det är klart, Tangenhåp är ju, han vann ju elitkampen på Solvalla i maj. Nu har han också varit lite på skadelistan, men han är frisk och han tränas för fullt. Så det är klart att han vill jag ju gärna se här som ett litet ankare i det svenska landslaget. Absolut toppsport hela dagen, och det är ju en hel del naturligtvis bra varmblod. Du nämnde någonting till mig inne där, jag vet inte, vad tänker du där? Ja, nej, men det är ju Uno Sveds minneslopp, kör vi ju alltid på Unionstravet. Det är ju en gulddivision, det är ju för de bästa. Och Cyberlane har aviserat start här, och det är ju en jättespännande häst som inte är så gammal än heller, utan han har också egentligen framtiden för sig fortfarande, och det är en attraktion att bara se den hästen. Sen kommer det alltid såna här, de ligger ofta och lurpassar på varandra, de här varmblodseliten. Vem ska gå ut där? Vem går mot kanske Frankrike? Vem startar nästa helg? Alla vill inte mötas varje gång, så är det, utan man lurpassar lite på varandra. Så väljer man det som passar. Och så är det V75, och det är ju klart, det blir ju den absolut sportsligt sett bästa travdagen den hösten. Ja, men det är det. Alla V75-klasserna är ju öppet för utlandstränade den här gången. Och det är de inte i vanliga fall, så vi kan få se både italienskfödda och danskfödda och tyskfödda hästar från Konrad Lugauer och de här nere i Skåne som annars inte får vara med på V75. Så det brukar krävas väldigt, väldigt höga startpoäng, alltså prestationspoäng, för att komma med den här omgången. Det brukar nästan vara
den här helgen och elitloppshelgen det är som högst. Så kvaliteten kommer definitivt att finnas. Bra klass på sporten alltså. Jo, men, ja, men det blir så. Och sen får vi hoppas att de bjuder till dans också de som är på plats och inte bara på pappret. Och det brukar vara så. Mycket folk, bra väder, då blir det en atmosfär och då rycks kuskarna med också. Och det är det vi vill se. Vi vill se underhållning och vi vill se högklassig sport. Och fester. Ja, det brukar bli det. Det kommer lite norska vänner också och de brukar inte vara blyga och hålla igång här på publikplats. Så jag tror det blir en jättebra fest. Lycka till. Tack. Marie Svensson, försäljning och marknadschef på Färjestadtravet här. Berätta om dig själv. Ja, jag kommer ifrån flyget och har jobbat där i några år nu. Älskar trav och ser verkligen fram emot detta. Jag börjar ju med unionstravet och det ska bli så roligt. Ja, du har ju en bakgrund inom travet också. Du berättar lite där. Jag är uppvuxen med travhästar. Mina föräldrar hade i alla fall två. Så att jag har varit på väldigt många travbanor runt om i Sverige. Sen har jag ju haft en paus. Jag har fått lite barn och så. Så att nu det känns fantastiskt att vara tillbaka i travvärlden. Nu står det härligt väder här så någon vecka kvar unionstrav på gång. Ja, men absolut. Vi hoppas ju på det här vädret även på unionstravet. Jag hoppas ju på mycket folk. Jag har ju startat igång arbetet, planerar för fullt. Vi kommer ha barnaktiviteter, vi kommer ha massor av tävlingar. Så vi hoppas på mycket folk. Det är lite extra då, bra väder och stor travdag ut på Färjestad, underbart. Mm, absolut. Och jag hoppas att det kommer mycket barn, för vi har satsat på, i år har vi hästkapplöpning. Eller hästkapphoppning heter det till och med. Så att mycket barn som tävlar i detta. Lycka till då. Tack så jättemycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter.